Du, vet du vad som hände på NO-lektionen idag? Men vadå? Vi hade sexualkunskap. Oj då, vad fick du lära dig då för någonting? Ja, jag fick lära mig om hur man gjorde barn. Jaha. Den engelska skolan är ganska strikt. Ja. Han berättade sådär. And this is called the penis. Kolla. 52% av de som hade förtroende för Håkan Juholt i förra veckan har nu vänt honom ryggen. Oj, oj, oj. Han ligger illa till. Jag har inte gillat honom sedan jag såg honom första gången. Jag tycker han ser lite opålitlig ut. Jag tycker han ser ut som Super Mario. Hur går det? Jo, det går bra. Jag har haft ett fantastiskt chanterellställe som jag inte har berättat för någon. Men idag ska du få veta hemligheten. Ska inte du ha stövlar på dig? För det ser lite kallt ut. Det blir för kallt. Då, ena foten. Så. Lite till. Okej. Lite till. Åh, heja David! Nästa. Att ta på småbarnsskorna har jag gjort många gånger. Och på dig vet jag. Det är svårt. Eller? Ja, det är svårt då man är liten. Ja. Bo Lundbergs likfärd. Visst David, visst luktar det gott om man kommer ut i skogen. Ja. Bra kämpat David. Nu är vi alldeles snart framme. Du kan gå ut dit och se där det är mossa på backen. Okej. Och där kan du börja på söka. Men myggen har inte dött ännu. Du, kolla! Det växer chantereller på myrstacken. Vad har du hittat? Titta. Fantastiskt. Det är några som inte är chantereller också, ser jag. Vilka? Den där. Framtid är utstorkad. Han kommer ju att bli fiskare av stora mått. Följa med morfar upp i fjällen och vandra och fiska. Har du någonsin varit så där kär i någon? Ja, lite sådär. Jag förstod inte riktigt vad som hände, men helt plötsligt var vi ihop. Okej.
jag har tänkt på en sak. Att när så där ett par gör slut, tjejen gråter typ alltid hela tiden. Men killarna tänker bara, det som har hänt, det har hänt. Nu ska man bara gå vidare. Hur tror du man vet när man är kär då? Ja, alltså som du har berättat. Man blir helt blind, alltså allt stannar upp och sånt. Just precis. Så är det. Det är underbart. Oj. Oj, ska jag hämta? Kan du hämta upp den där? Jag tror jag förstår hur det går till. Ja, du har så lätt att förstå saker och ting. Du förstår redan mycket mer än vad morfar förstår. Jag börjar med den här. Just det. Den jordiga delen tar vi bort. Det var bra. Det här är lite läskigt. Kanske går bättre om du vänder på kniven. Ja. Sätt ner den där. Morfar måste vila lite grann. Morfar, blir mat och bakmargarin bra som smör? Ja, det går bra. Man har en stekpanna. Och inte för hög värme. Och så låter man dem stå och puttra. Men då chanterellerna börjar på knäppa och prata med vid spisen. Då är det klart. Wow! Kan du sätta den där? Visst. Vilka läckerheter! Chanterelle-toast är min musik det. Nej, men det var ju... Jag får göra så här istället. Kan äta som en macka. Jag äter som en macka. Chef de cuisine. Blinka lilla stjärna. Där hur jag undrar var du är. Jag har pratat om julen. Jag stannar hemma. Ska du? Ja, jag känner att jag orkar inte följa med. Och ta färdtjänster och sen så kanske jag bara ligger som en annan amöba på soffan. Så ska du inte känna. Nej. Vi kommer ju över. Så låtsasgråter du nu? Vad sa du? Låtsasgråter du nu eller? Ja, jag låtsas gråta. Okej. Men 25 så kommer ju alla vi över. Och så kommer ju vi festa. Och så kanske du får några presenter. Vad önskar du dig i julklapp? Jag önskar att jag ska få vara frisk och pigg och glad. Och då behöver ni inte slå in mig i något paket. Okej, men vad önskar du dig för presenter? Nu snackar vi om prylar. För prylar, ja, vad vill jag ha för prylar? Jag vill ha en riktig helikopter skulle jag vilja ha. Så jag kan bara kliva ut genom dörren där och sätta mig i helikoptern och dra iväg. God jul. Tack så mycket. Här. Och vilket fint paket. Jag tror att du måste hjälpa mig. Okej. Jag klarar inte det här. Ja, visst.
här, titta. Nej, men kolla vad fint. Ja. Har du gjort den själv? Ja. Tack snälla David. Vad fin bild. Vad kan han här? Han ser inte ut som att han har några rynkor alls. Om man känner på stället där hjärtat är så dunkar det inte. Nej. Det är okej, man. Okej. Men kolla, här är en till. Ja. Vänta, kolla! Snart fick jag Eller hur? Ska vi fortsätta dit då? Använda till små toaster. Och vet du, när chanterellerna liksom börjar knäppa och prata med dig vid spisen, det är då du vet att det är klart.